Well, hello, well, welcome to my home. Nu är det så här att väldigt många där ute kommer kanske undra, vad tusan håller ni på med på kontoret? Och ja, det är exakt som det ser ut som. Här har vi då en liten gräsplätt med en brinnande liten eld. Vi har en Elvira som sitter och värmer sig. Vi har en Lushen boy som sitter och solar lite. Vi har Dorran som ligger i ett tält. Vi har då här borta. Det här är då Bulan, och Bulan kan man tro kanske är vem som helst. Men om BM här tar och flyttar på sig lite, då ser man då klart och tydligt här att vi har en ordningsvakt på våran camping. Så och... sätter jag passar. Och han som då håller på och rakar ordningsvaktens huvud är då Beme, som är våran barberare på det här kampet. Och sist men inte minst så har vi då en hemlig gäst som står här, Mr. Kossa. Får se, alltså jag kan göra så här, om ni kan lyckas lista ut vem det här är genom att han bara säger några ord, gå ner och tumma på videon om du lyckas lista ut vem det är. Säg ett ord rask. Fan! Shit vad jag är dålig såhär, game show värld. Jag bara avslöjade det. Ja, ah, det var rask bakom kossa grejen. Och inte nog med bara det, vi har ju då en speciell sak på våran camping här. Som ni kan se här, våran vägg. Alltså den ser ju helt normal ut. Tills man då tar och går bort här och tar och trycker på den här lilla knappen, så ser man då att det står prenumerera för i helvete. Och jajamensan, ni hörde rätt, prenumerera för bövelen, för vi släpper videos i stort sett varannan dag. Vi sliter våra arslen av oss så ni ska få underhållande videos att kolla på. Och Doran the Ritual. Alltså idag är ingen vanlig dag, alltså helt ärligt. Klockan är 11:27 på kvällen, alltså klockan är 11:30 på kvällen. Ja. Vad ska vi göra? Vi kollade på skräckfilm, men alla vart uttråkade, så då... så kom vi fram till att vi ska åka till ett övergivet ställe. Så jag hörde då av mig till YouTube-kanalen UAE, som då kan sjukt många övergivna ställen, och fick veta, och förresten stor shoutout till dem, länk i beskrivningen till deras kanal. Tycker ni om sig övergivna ställen och sånt, gå in och släng en prenumeration på dem. Men i alla fall, jag var tipsad om ett ställe som då ligger mitt ute i skogen. Och vad hände där, Lushen? Ja, det får vi se helt enkelt. Ja, du var inte med när jag berättade vad som hände. Jag har ingen aning. Jag ville bara se vad du skulle säga. Jag svarade rätt så bra. Ja, det gjorde du. Tack. I alla fall, jag frågade då honom om ett bra ställe, och han sa det här stället är bland de läskigaste ställen de besökt. De har gjort så kallade spökutredningar och sådana saker där. Och han har bland annat blivit instängd där i 1,5 timme helt ensam. Och han ska då ha sett en kvinna vandra förbi. Han ska höra röster och väldigt sjukt mycket äckliga saker. Och jag har även hört att det ska vara väldigt mycket saker kvar på plats. Vad tycker du om det, Bulan? Det ska bli jävligt kul. Olåst. Åh, det är saker kvar. Någon får komma och lysa. Hallå? Vi vill inget då? Nej, det är massa saker kvar. Kolla. På fan. Nej, fy fan. Vänta, vi kollar när den är ifrån. Den ser ju gammal ut. Vilket år? Nej, där. 1900. Fredag den 12 november 1937. Den är galen. Satan. Och det är här inne då de ska ha hört röster och sett någon kvinna gå runt där. Men alltså, varför lämnar man det här? Kolla! Det här är helt sjukt, allting är kvar! Åh, vilka äckliga dockor. Nej, vad vidrigt. Sånt obehagligt, men kolla, alltså, till och med... Åh. Alltså kolla, de har liksom det ved kvar. Alltså är det någonting jag tycker är så här sjukt? Det är det här, kolla. Bara som en grej som det här, nu med ett helt nytt skydd som bevarar plaggens färg ännu bättre. Alltså kolla. Liksom. Det är. Jo, massa djur och saker i. Nej. Kameran fuckar. Va? Ja, den fuckar och blir så här, det blir vågigt. Okej. Här har vi en eldstad. Ska vi göra lite pannkakor? Åh, lite plötta. Okej, vi får nog gå runt här, va? Jo. Men det finns en övervåning med. Jag måste säga att huset är så här, det är sjukt bevarat ändå, Doran. Du vet, vår tidigare hus vi besökte,
Det var ju liksom förfallet 100%. Ja, det här är ju liksom, alltså det här är nästan lite läskigt. Och jag vet inte, såg du dockorna här bakom? Ja, jag såg dem. Ja, här har vi Horse Aftershave till Rask. Är det någon som vill ha ett slemlösande hustmedel? Oh my god. Där är i. Usch! Det är kvar. Yeah. Men jag tror att den har gått ut lite. Kolla vad det är. Vad hittar du där då? Kolla här. Alltså vad är det där då? En Carlsberg Export. Va? Och den är kall också. Läs för mig vad det står här. Okej. Okay. Och du ska säga att jag och mina klienter... Kärlek. Jag vet inte. Ja, ni får ursäkta att ficklampan, det liksom så flimrar till och gör att hela bilden går så här i vågor. Okay. Eller så är det här huset. Ja, här. Din Vilma. Alltså det här är så sjukt. Det är så ungefär som någon bara har... Det är som någon har stuckit alltså på dagen, Rask. Ja, men det jag gillar är ändå att det är, folk har inte verkligen inte snott någonting här. Alltså det är lite oordning och sådär. Men titta, det ligger, alltså folk har liksom inte plundrat här. Det är nice. Det är häftigt. Men här finns det massor. En sån här gammal, gammal singer. De där kan vara värda ganska mycket pengar idag, va? Vad mer har vi för grejer här då? Massa gamla vispar. Inga färre. Shit, alltså den där var inte från igår. Diskmedel som har kostat 4,95. Oh, satan! Vad har vi här? En tablett dagligen urindrivande. Nils K står det. 07-11-12. Är han alltså född 1912? Det är 1907, sa jag. Det är 1907? Ja, 1907 eller 1912, men det är stört länge sedan. Oh, sjukt. Det är över 100 år sedan. Ja. Kolla, Bulan, kolla när kryddan går ut. Ingefäran. Den ser fett gammal ut. Står fan inte. Nej, jag har nog försvunnit morgon. Mm. Men det finns en övervåning också. Nej! Men törs man gå där då? Ja, det tror jag. Ska vi gå upp eller? Vart är trappan då? Där ser här är trappan. Gå här. Här. Bakom dörren finns det en till dörr som går upp. Oj. Okej, då nu måste vi ta det försiktigt här eftersom att trapporna kan vara öppna. Det är solid. Du tror det? Ja då. Ja. Eller är det bara en vind eller? Oh, vad kallt det var här. Oh, ja. Satan vad det drar. Oh, då, här var det iskallt. Åh nej gud, en bebissäng. Nej, det driver du med. Nej. Det är någon som har ställt dit. Åh, fy fan vad obehagligt. Ja. Oh, det här är riktigt läskigt alltså. Alltså jävlar. Nej, det är ett loft här också. Gamla kudde, en till symaskin där borta. Öppen kräftburar. Någon har varit här druckit. Men vad äckligt. Vad fan var det? Det är inte nät. Lucia, visa andra rummet då. Detta här. Ännu mera ved. Högaffel. Oh, här var gamla flaskor då. Hur känns det? Känns det stabilt? Här känns det lite. Lite svajigt. Lite svajigt. Det går säkert på. Men det här är det, jag såg ju på Google Maps när vi körde hit att det finns en sjö i närheten. Vad är det där? Jag vet inte. Ser riktigt en lampgrej eller något? En skål bara. Gottfrid Karlsson, Eskilstuna. Men jag såg som sagt på Google Maps att det finns en sjö i närheten, så det här är ju sån här kräft... Ja, precis. Kräftgrejer. Vad, där! Kolla till och med kläderna hänger på tork för fan! Ja, det gör. Alltså det är obehagligt, alltså ta och kolla. Men jag tror vi borde nog inte gå in alla här samtidigt, va? Nej, så det känns lite. Ja, något ostabilt. Någon skolbok. Men alltså fatta en gång, Lucian. Alltså en gång i tiden så är det någon som har bott här. Och sovit i den här sängen. Ja, ja. Och hängt upp detta under en anledning. De har suttit ute i regnet och pluggat. 1944. Uff. Alltså den är helt störd. Vad är där inne då? Ja. Är den? Ja. Ja, du. Förbundskontakt. Himmel... Vad står det? Himmellandshistoria. Himmellandshistoria. Alltså, skol... Det är en massa skolgrejer, så detta har varit ett barnrum ju.
Alltså herregud. Hittar du något, Bellan? Växjörevyn från 1965. Så det går ju häftigt. Vad hittar du för något? Nej, det var ingenting i. En gammal resväska. Alltså det här är ballt alltså. Men vad var det här i lådan? Skolsaker kände jag bara. Mm. Vad finns där i den här lådan? I den där bytan? Bara skräp. Lite spår. Gammal färg. Satan, det är fortfarande färg inuti. Sjöstedt, ljus, slitstark färgnissa. Torktid 3 timmar. 04.03.30 eller 50 står det. Här har vi någonting. Jordsbruk för pojkar. Det står någonting inuti. Men där då, alltså fatta ändå liksom hur långt vi kommit i processen. Att där var det liksom, ja men det här är jordbruks bla bla för pojkar. Utan liksom inte för flickor, utan det här är för pojkar liksom. Vad är det inuti då? Det står inte när den är ifrån. En bok. Hör du det, Elvira? Förut hin, du fick inte jobba med jordbruk. För du fick inte läsa den här boken, för den är bara för pojkar. Men alltså någonting jag tyckte var sjukt obehagligt. Det var till att börja med när man kom in där, dockorna. Och sen den här barnsängen. Alltså jag vet inte vad det är liksom så här med förut hin, eller så här gamla hus. När man liksom associerar det med barn så blir det helt plötsligt mycket mer hemskt. Men i själva verket kanske inte är så hemskt. Det kanske blir liksom... Ja, det bodde. Alla har ju varit barn någon gång, men ändå. Och se sådana här saker, det blir en obehaglig känsla, liksom. Vad säger du allt som allt om huset, då? Det är rätt så läskigt alltid. Det är därför jag är tvungen att beväpna mig. Alltså, jag hade inte velat vara här själv. Han är i YouTube-kanalen UAE. Alltså, han spenderar 5 timmar eller någonting ensam här. Och det var tydligen då han ska se... Lever han idag? Ja, det gör han. Okay. Men alltså, jag hade aldrig gjort det. Jag hade i en så här hus, ensam. Fy fan. Nej. Doran Dorito och Emil Lush. Det är då dag nummer 2 och vad ska vi göra idag? Nej, vi tyckte gårdagen var så himla rolig. Så att vi tänkte besöka ett övergivet hus till. Ja. Och det här huset ska vara minst lika häftigt. Jag tror att det ska finnas saker. Jag har inte fått så jättemycket information om det. Mer än att liksom det är ashäftigt. Så vi tar helt enkelt och beger oss på äventyr dag nummer 2. Nu är vi då framme vid första huset. Vi har då sett att det finns 3 stycken olika hus här, så vi antar att det är en gård eller ett stort hus med gäststuga eller något. Ja, det första. Jag kan säga att det här huset var mitt ute i ingenstans. Alltså vi har gått över en halvtimme ren skog och det fanns verkligen inte en enda väg hit. Nej, och om man kollar runt om, det finns ingen väg, ingenting. Inte ens en grusväg, alltså allting är liksom igenvuxet. Öppet. Oh my god. Oh, satan, det är ju allting kvar igen. Fast det här ser ut som lite nyare grejerna. Alltså med tanke på skorna. Nej, gud vad det luktar. Hallå! Gud. Fast det är allting kvar. Nej. Gud, jackor och allting. Nej. Åh nej, kolla kaffekopp kvar. Och glasögon. Och glasögon. Kolla, riktiga sådana. Kolla. Jävlar. Alltså det här är helt sjukt. Ja, det här är nästan bättre än igår. Det är mer telefon. Hörrni, det här är mer bevarat mot stället alltså vi var på igår. Vi ser något år på tidningen eller? 2007. Ja, men det är ganska ny ändå. Ja, eller hur? 13 år sedan, men det här... 14. Ja, 14 år sedan. Ja. Alltså, det här är sjukast jag har varit med. Ja, för det här är lite nyare nu. Kolla liksom köket. Så här levde och bodde de förr i tidningen då. Ja. Till och med så att det är en hästjo. Men det gör man ju för tur eller något va? Vad fan var det? Något sånt. Och liksom det är bestick.
De ser ju inte ut att ha haft något rinnande vatten i alla fall. Nej. Det ser man ju, det finns ju liksom ingen kran eller någonting. Det är sånt här som är så sjukt häftigt att vi liksom hittar såna här ställen som är bevarade, alltså saker kvar från förr i tiden. Och det som är tråkigt, det är ju liksom när såna här adresser eller liknande liksom läcker ut och folk kommer hit och liksom vandaliserar, snor alla saker. För alltså som det är just nu, det är ju så sjukt häftigt. Vad säger du, Bulan? Ja, jag kan alltså kolla bara spisen. Det är ju ett tecken på gammalt detta. Den ser inte jättemysig ut. Och det är för pygmeer. Nej. Det finns en ovanvåning med trappan. Alltså seriöst. Ja, vi kan ta övervåningen snart då. Vi börjar här nere. Okej. Vi har ju tillrum här borta. Det som är fett är att det är så massa små saker överallt. Mm. Men alltså hur kommer det sig att man bara lämnar sig? Oftast om någon typ till exempel dör så brukar det ändå lämnas alltså så här. Ja, men man har någon form av släkting. Ja, eller någon som kommer och tar sakerna. Eller vad som helst. Kolla. Som de hade förr i tiden, det fanns någon el liksom runt här, men yeah, negligé-kärringarna gick till negligé så här. Ja, en sån här ljushållare typ. Ja. Alltså, wow. Här är någon, ska vi se. Bowlingklubben, Kaskad, Norrköping. Och tidningar, men alltså det är ju inte så här jättegammalt ändå. Alltså. Nej. Men jag fattar inte att någon bodde här typ två... Oh, den där är gammal. Den där. Men alltså, hörni, fattat att någon liksom bodde här till 2012 och fortfarande hade det så här gammalt. Att man inte tar ut det gamla. Ja, den är skum. Så det måste ha varit riktigt gamla människor som har bott här. Det måste det varit. Eller en inuit eller något sånt. Ja, men säg att det är 2012 och man flyttar in här, då tar man ju, kastar man ju allt det gamla och stoppar in halvnya saker i alla fall. Såvida man aldrig förväntar sig gäster. Ja. Gör man inte det så behöver man inte titta till. Man har inte en väg in nu. Vad ser du nu för någonting då? Jag vet inte. Gammal karta. Här har vi ett munspel, ett jättegammalt. Vad står det på? Här är en honer. Special 20. Alltså seriöst? Lucien, när du sa, alltså jag såg att det fanns ett munspel, jag bara räknade ner i mitt huvud. Hur många sekunder tar det innan Lucien spelar på det? Hur många sekunder kom du till? Typ 3. Aj! Jag fick den i läppen. Alltså herregud. Är det någon som inte har basilskräck så är det fan du. Yes. Fan, det är så vidrigt alltså. Dara ser lite äcklad ut i bort. Åh, en så gammal väv tjupaflöjt. Alltså, shit. Ja, den sitter fast. Det är dags att kolla vinden. Alltså, det här är bland den minsta trappan jag sett. Alltså. Ja, spindelnät överallt. Är det högt upp? Och satan, det är långt upp. Okej, nu måste vi akta huvudet när ni går upp här bara. En vind? Kolla här. Brandsläckare. Den var inte från... Alltså satan, det är massa saker. Kolla! Det liksom hänger gamla kläder och grejer. Här hänger också tidningar på tak, precis som på det förra stället. Ja. Här vill man ju inte braka igenom. Kolla kistor. Alltså det är saker längs med hela, men vet du fan. Den är från 86. Hur säkert golvet är allvarligt talat. Nej, det är den. Jag kollar här. Ja, jag är lätt. Du kollar sista. Ja, såklart. Glasburkar. Det var inget kul. Det var inget spännande. Och alltså den här brandsläckaren. Den är inte från igår alltså. Ja, men för fan vad vidrigt. Är någonting i? Nej, ja, nu är det såna gamla plankor av något slag. Den där var obehaglig. Är det ett tecken? Nu går vi. Den där var fett obehaglig. Ja, det var den. Och så står det, ja nu fattar jag. Det står ju, nu går vi. Åh, det knakar under mig. Ja, nu går vi. Va? Vem var det? Sluta. Det är de. Det är inte kul alltså. Alltså om det är något ställe som ska vara så hemsökt så är det ju sådana här ställen. Alltså mitt ute i skogen.
och se dörren försvinna borta någonstans. Alltså seriöst. Fan, vi måste gå försiktigt här alltså. Ja, här får du gå försiktigt för det sviktar lite. Ja, det jag kände jag ordentligt att det sviktade. Jag ska ta kameran och bara visa här. Jag ska försöka komma ner härifrån levande. Åh, kolla. En gammal, gammal, gammal tvättbräda. När vi kommer ner här så kommer det inte att se någon tvättbräda. Alltså wow, det där är det. Vi sa igår off cam att det här är det sjukaste vi sett igår. Och det här huset är ännu mer saker kvar. Alltså allting är verkligen välbevarat och allting är kvar. Alltså på sina platser. Det är till och med en kam där inne med hår kvar. Men som jag sa till Lucia, alltså, om kaffekoppen står kvar, allting står kvar. Hur kommer det sig att någon liksom bara sticker? Och inte det finns någon i närheten eller någon släkting, någon kusin, någon syssling eller vem som helst som kan komma och ta sakerna. Antagligen en ensam jävel, tror jag. Och det måste det vara. Ja. Men det här var då hus 1 av 3. Och det här var det minsta av husen. Ska vi gå till det andra lilla huset? Då är det med minsta. Ja. Just det. Men ska vi gå till det andra lilla huset och så avslutar vi med det största, eller? Och vilket håll var det? Okej då, vi märkte precis en sak. Det största huset som vi skulle spara till sist. Vid närmare titt här så ser det mer ut att vara en... Laggård. En laggård, ja. Men här finns en dörr. Knacka på och se om någon är hemma, Lusha. Jag hörde något i gul. Det var någon jävla gren. Oh. Ännu mera saker. Det var en gren där nere som var. Det är helt hungrat. På riktigt. Ja, det är lite obehagligt att gå i skogen så här. Ja. Hur är golvet? Det är inte bra. Det gör samma ut. Och taket är inte bra heller. Det här kan ju vara sån dräng, eller något sånt, eller? Som förr, dräng. Hela taket har rasat in. Golvet känns också väldigt ostabilt. Men det är inte lika mycket saker kvar här. Här har drängen bort. Som har jobbat här i laggon. Ja. Tum. Ja, det här huset var ju inte lika häftigt som första. Lysa bak lite så bara se. Nej, inget spännande. Men vad tråkigt. Vad tråkigt att vi tog stora eller själva huset först. Vi tog det bästa först, kanske. Men vi har ett hus till. Vi har ladan kvar, det kanske är minst lika bra. Fan, detta är härligt. Det här är kul. Jag älskar detta. Alltså gammal historia. Mm. Och sen ta med våra tittare, för det är inte alla som kan ge sig ut så som vi gör. Nej, vi tar ändå med dem, er, alla ni som tittar får liksom följa med. Mm. Är det Bulla? Det är ett hus. Är det ett hus? Yeah. Okej då. Oh, det var ett hus. Men det känns lite mer urplockat mot andra huset. Ja, det gör det. Eller ska mycket vi börja mer... hitåt, eller? Ja, visst. Det känns lite mer så här spartanskt. Det här känns som typ det förra huset, lite mer utplockat liksom. Ja, precis. Gammalt kylskåp. Yes. Finns det någon mac and cheese kvar? Oh, fatta om det är någonting där inne. Den där har inte blivit öppnad. Ja, men det här drar. Ja. Nej, det var ingenting. Nej. Är det frysfack längst ner? Nej, kanske nej. Kan. Nej. Nej, det är något annat. Den här personen, alltså kolla, ändå får det vara så skabbigt och nedgånget så är det ändå så här ordning i skåpet skulle jag säga. Alltså vilka gamla gas, vad heter det? Gaspis. Inte från igår. Men det här tror jag inte är gas. Det här ser ju mer ut som man kör, eller jo, är det gas? Det är gas. Ja, det är gas där. Men jag tänkte mer så här fotogen typ eller så här. Ja. Men det kanske är gas. Och det här är ut då. Ja, det var inte så kul. Vad hittade du för någonting, Doris? Vad är det för något? En 50-årspresent. Mm, vad fin. En fin skål. Mm. Är det graverat då, eller? Ja. Åh oh, nej, vad var det där? Var det jag? Här ser man på 50-årsdagen, 1932. Satan, den är gammal alltså. Det här måste ju varit vardagsrummet typ då, eller? Ja.
Ja, det måste vi ha. Så är det så här. Alltså konsten, ursäkta mig. Men människan som bodde här, det är ju inte, alltså... Det är inte snyggt. Du snackar inte, det här är Picasso. Va? Pablo Picasso? Ja, men det behöver inte vara bra för att det är han. Den är också Picasso. Ja, jag har en känsla av att de inte är äkta dock. Här är en oljemålning. Och så står det här någonting, bla bla bla. En sån här är jättefin och jag tror att den kan, vara värd en del. På antikrundan. Ja, ja, men det vet man ju inte. Det finns säkert massa saker här som är värda jättemycket saker. Ja, jättefina saker. Och det är det som är så tråkigt som sagt med folk som kommer och liksom bara förstör. Ja, för de förstör ju liksom för upplevelsen för alla andra efteråt som bara kommer för att titta liksom. Mm. Så. Det här rummet var klaustrofobiskt alltså. Fy fan. Vad står det? Älska mig mest, när jag förtjänar det minst, då behöver jag det bäst. Alltså en mormor-citat typ. Har vi här då? Vi måste kolla. Oh. Gamla sängkläder. Den där gick inte öppna, fast inga handtag. Då har vi då kollat igenom den här stugan och vi tänker att vi hittar inte, alltså det var inte lika häftigt som första kåken. Nej, första kåken var sjuk alltså. Ja, så vi tänker att vi kollar vidare. Det ska finnas en laggård. Alltså vi trodde det här bär var en laggård. Men denna byggnaden vi är nu, detta är ju inte hela, den fortsätter ju. Ja men exakt, så det kanske finns någon mer bostad eller något. Kolla katten. Åh, vilken söt katt. Där kom det. Gräsklippare. Oh, vad äckligt det luktar inne. Känner ni det här? Akta golvet här. Det är sant. Ja. Akta det. Taket på huset. Ja, de har byggt. Mm. Men alltså, de har ju byggt en bostad i ladan typ. Ja. Yeah. Men det känns inte så gammalt det här ändå. Det är som att de har gräs. Det är ju någon som har bott. Mm. Alltså de här är inte från 1900, alltså jo, 1900-talet är de nog från, men... Såna, som man sätter ljus i. Såna jävla, alltså som från förr. Som man gick och höll i där borta. Det, åh, kolla! Vad häftigt! Wow! Såna här gamla... Såna är coola. Ja, som de hade typ så här i Snövit, de skjuts mot dvärgarna typ så här. Så de hade de med Lucia, jag tror som liten. Men aha. Vem är det i Disney som heter så? Är det inte någon som... Nej, odjuret. Odjuret. Skönheten och odjuret. Odjuret går ju med sådana. Ja, nej. Jaha, jag har ingen koll. Men de är coola sådana. Alltså satan, vilket äventyr. Alltså, vi har varit på två stycken ställen i den här videon. Alltså vilken upplevelse. Och liksom, det här var det bästa vi någonsin har varit på. Första huset idag, det var det sjukaste alltså. Ja. Stort tack för att ni kollat, kära vänner. Vill ni att vi ska gå och göra fler såna här videos och gå och utforska sig övergivna platser? Gå ner och smasha tummen upp-knappen så hörs vi helt enkelt i nästa video.